Lopp 8, Skellefteå ponnyravklubbs lopp. Klart. Ett. Två. Kör! Starten har gått i dagens åttonde och sista lopp. Skellefteå ponnytravklubbs lopp till ledningen nummer ett Vind Ile. Och Elmit Hallgren. Andra häst som konstrar och galopperar. Det är nummer två Sjöbrisens Elit, Amalia Larsson, som nu ligger på fjärde plats. På andra plats istället nummer tre Jaik Lovisa Burén och som tredje häst nummer fyra Trollets Lorenzo Sara Ökvist. Nummer tre Jaik Lovisa Burén går ut och försöker överta ledningen och lyckas med det med 1300 meter ungefär kvar till mål. Alltså nummer tre Jaik Lovisa Burén, ny ledare. Andra häst nummer ett Vind Ile Elmit Hallgren. Tredje häst nummer fyra Trollets Lorenzo Sara Ökvist. Luckan ner till fjärde hästen nummer två Sjöbrisens Elit Amalia Larsson. Upp mot passering 500 meter, vilket nummer tre Jaik har avklarat där, inleder 500 meter på 2:22. 1100 meter kvar till mål. Nummer tre Jaik leder med 20-talet meter före nummer fyra Trollets Lorenzo och Sara Ökvist. Tredje häst nummer ett Vind Ile Elmit Hallgren och luckan ner till fjärde hästen nummer två Sjöbrisens Elit Amalia Larsson. Men med dryga 900 meter kvar till mål nummer tre Jaik Lovisa Burén i en klar ledning före nummer fyra Trollets Lorenzo och nummer ett Vind Ile. Ser ut som att det här loppet kan bli en repris av dagens andra lopp där de här hästarna möttes tidigare. Även då så vann Jaik mycket övertygande och med 700 meter kvar till mål leder Jaik med 50-talet meter. Han passerar 1000 meter på 2:17. Så med 600 meter ungefär kvar till mål, nummer tre Jaik i en överlägsen ledning för Lovisa Burén. Andra häst nummer fyra Trollets Lorenzo Sara Ökvist. Lucka ner till tredje hästen nummer ett Vind Ile. Ännu större lucka ner till fjärde hästen nummer två Sjöbrisens Elit. In i sista sväng med nummer tre Jaik och Lovisa Burén i en ledning som snarare ökar än minskar. Jag kan tänka mig att det nu uppgår till 60-70 meter ner till andra hästen nummer fyra Trollets Lorenzo som i sin tur har betryggande åtminstone 20-talet meter ner till tredje hästen nummer ett Vind Ile. Dryga 200 meter kvar till mål och det här ser ut att vara spel mot ett mål i lopp 8 Skellefteå ponnytravklubbs lopp. Och den överlägsna ledaren det är nummer tre Jaik och Lovisa Burén. Lovisa sitter lugnt till rätta bakom sin nummer tre Jaik och låter honom sköta sig själv de sista 100 metrarna in mot mål. Ledningen krymper något mot Trollets Lorenzo. Men det är en helt överlägsen vinnare här i dagens åttonde lopp. Skellefteå ponnytravklubbs lopp nummer tre, Jaik Lovisa Burén.
Segraren är klar i dagens åttonde lopp, Skellefteå Ponytrav klubbslopp. Här segrade, som ni alla kunde se, nummer 3 Jaik tillsammans med Lovisa Burén. Diskvalificerad häst nummer 1, Vindile, Amy Tallgren. Lopp 8, dagens sista lopp, Skellefteå Ponytrav klubbs lopp. Nästan en kopia av dagens andra lopp där också Jaik och Lovisa Burén segrade. En liknande uppvisning här i dagens åttonde lopp. Grattis igen, Lovisa. Tack så mycket. Det är helt fantastiskt. Han känns ganska överlägsen i den klass han befinner sig nu. Ja, men han är nog det. Jag hoppas vi stannar ett tag till dock. Jaik, den enda häst du har? Ja, det är det. Vad väntar härnäst? Ni har hittills startat på hemmaplan och det har vi ju alla sett idag bland annat hur överlägsna ni är. Har ni någon plan att resa iväg någonstans och starta eller håller ni er här hemma? Nej, men nu ska vi iväg någonstans. Jag har inte kollat ut vart än. Kan bli lite intressant. Han har ju lite svagt psyke så att nu har jag fått vänja sig vid den här banan, så jag hoppas att det går bra på andra banor också. På vilket sätt tycker du att han har svagt psyke? Ja, men han blir väldigt stressad och blir han stressad då slår det bara slint och så sticker han. Okej. Vi får hoppas att ni får ordning på det även på andra banor på samma sätt som ni verkar ha fått här. För det är en jättefin häst. Så grattis igen. Tack så mycket. Ordningsföljden i mål i lopp 8. Här segrade, som vi redan har nämnt, nummer 3 Jaik. 2 i mål, nummer 4 Trollets Lorenzo tillsammans med Sara Ökvist och 3 i mål, nummer 2 Sjöbrisens Elit och Amalia Larsson.
Då får vi se en segereffilering i lopp 8, nummer 3, Jaik och Lovisa Burén. Sometimes I get a good feeling.